Hi, välkommen tillbaka. Det är här är Nick och Graham. Jag ska gå igenom, eller jag ska lösa alla uppgifter i avsnittet värdetabeller i Holmström matte 2a. Ska vi titta? Okej. Gia hyr en kanot. Eller Gia kanske heter det. Kostnaden i kronor ges av formen då som ni ser är y är lika med 200 och därmed 50x. När x är antal timmar som Gia hyr kanoten. Rita av tabellen och fyll i den som saknas. Okej. Okay. Så antal timmar. Det betyder att vi multiplicerar bara med 1 där. Så har vi 200 där. Jag skriver här 200 och därmed 50 multiplicerar med 1. För 3 timmar så har vi 200. Det är ju fast avgift, så 50 multiplicerar med 3. Har vi 200 fortfarande där, och därmed 50 multiplicerar med 7. Och här vet vi att det är 250 kronor, skriver ni, om det är kronor. Okay. Och här är det 350 kronor, alltså 150 multiplicerar, och därmed 200. Är ju 350. Här är 350. Och därmed 200. 550 kronor. Hela dagen paddlade hon. Hur stor är den fasta avgiften i B? Fasta avgiften är den som inte ändrar. Det är 200 kronor. Hur många timmar har Gia hyrt kanoten om kostnaden blir 450? Det betyder Y är lika med 450. Så vi har 200, och därmed 50x är lika med 450. Subtraherar vi båda led med 200, det här är Ekholms lösning. 50x är lika med 250. Så har vi dividerat med 50, med 50. Så ser vi att Gia skulle hyra kanoten då för 5 timmar.